Men hela den här sommaren har ju varit ett enda stort ADHD-projekt. Det börjar ju med att det är mitt managementbolag som har dragit igång hela den här grejen som heter Trädgårdslive. Så de ringer till mig och säger så här: vi har fixat så du ska få åka ut och jobba. Fan vad kul, det här blir toppen, äntligen ut och jobba igen. Han, ja men det är två grejer. Det är dels då att det blir max 50 pers. Ja men det är ju det det är. Det får vara så, det är ju inga problem. Och sen är det utomhus. Ja men vi skiter i det, nu kör vi bara. För i normala fall så brukar jag inte vilja vara utomhus därför att det är alltid något skit som händer. Ja men vad roligt att du har en sån positiv inställning. Ja, det är mitt nya liv nu. Jag säger ja till allt bara. Ja, vad kul, för att vi hade också tänkt att vi skulle filma hela den här turnén till en dokumentär på SVT eller om det blir någon sån via Play gratis streaming kanske, eller direkt till TikTok eventuellt. Men vi ska i alla fall vi ska filma det här till en dokumentär. Är det okej? Okay? Ja, för fan, det är klart, filma på bara. Nu har jag ändå börjat säga ja till hela projektet, så kan vi lika gärna filma det också. Och då säger jag också till min manager tydligen: vore det inte kul då om jag cyklar mellan alla ställen? Och så sjung till skyarna nu! Berätta om de senaste 12 månaderna. Oj, de senaste 12 månaderna. Det har väl varit upp och ner. Men inte bara dåligt. Alltså det har ju varit pandemi. Och lite, känns som hela Sverige var i chock där i början. Men sen någonstans, så i varje fall vi kände väl att nej men, nu får vi försöka göra det bästa av situationen. Vi hade Magnus Betnér skulle spela Gud i en Broadway-komedi. Vi hade gjort en succéturné med Lolita Pop. Amanda skulle släppa en ny platta. Daniel Lemma skulle ut och göra en bra turné. Alltså det var väldigt många bra saker som låg i pipen. Jag kommer ihåg, jag gick igenom Örebro. Det var liksom så här dimma. Det kändes som att det hade varit krig så här, i stan. Men jag hade någon sån här, som var den här känslan att vi måste ju lösa det här. Alltså, vi måste lösa problemet. Alltså, vi är inte, varken jag eller Björn, eller Magnus för den delen också, är ju personer som blir så uppgivna. Vi ser ju liksom möjligheter i det mesta. Så faktiskt, det kanske låter lite, låter som inte prata sanning, men det kändes verkligen aldrig så. Det kändes som att, ja men det här löser sig. Vårt arbete bygger ju någonstans på, eller liksom vi kommer ju från ingenstans och har byggt upp någonting. Så det känns ju inte så konstigt att börja göra mindre grejer. Har man börjat arrangera konserter för 20-30 pers en gång i tiden så vet man ju hur det här funkar. Jag tror det är väldigt viktigt. Och det har märkts i år. Att med en sån liksom slimmad trupp kan göra så mycket. Det är lätt att jobba. Och lätt att styra om eller styra upp. Om man bara har bra människor som vill åt samma håll. Jag har ganska höga förväntningar för kvällen. Jag tror att det ska bli en bra konsert. Jag har lyssnat på Linda och Ulf väldigt mycket och jag tycker att de är fantastiska på Spotify och jag tror att det kommer bli en riktigt, riktigt bra live. Jag tror att det är väldigt viktigt att man får träffa folk under pandemin också, men såklart under liksom säkra omständigheter. Och det här känns ju verkligen som en toppengrej då, att man får umgås lite som vanligt fast ändå på säkrare nivåer kan man säga. Men jag kommer sitta som att jag pratar till dig, eller hur? Jag sitter. Ja, så du. Ja. Ikväll så tror jag att det kommer bli riktigt kul faktiskt. Det är mycket folk och folk är liksom pepp. De har verkligen sett fram emot det här. Man märker ju det.
Det är lite skillnad mot när man är ute och spelar på vanliga uteställen. Så det här är, jag är vrålpepp och sådär. Man märker de som har bokat oss är vrålpepp också. Det känns lite pirrigt faktiskt inför ikväll, kan jag erkänna, för detta blir första riktiga trädgårdsspelningen i det här konceptet. Inte första spelningen, men den första hemma hos någon. Det är första gången ever som jag åker hem till någon och lirar så här som jag aldrig träffat för. Men det ska bli svinkul, de verkar ju supergoda allihopa. Och kanonväder, kanonstämning. Så känner grillen är tänd också, så att den här blir svinbra. Egentligen så skulle jag ha varit i USA och varit ute på min första USA-turné. Så att det blev ju lite ändrat. Men det här är bra det här då. Det är bara att kavla upp ärmarna, så jag har börjat jobba extra på en hålltagningsfirma vid sidan om. För att få rulla på det liksom. Så att, det är kul, inspirerande, tufft som fan. Så ingenting jag vill göra resten av livet. Men det är väl gött att ha något att göra med kroppen nu när jag arbetar med kroppen nu när tiden är som den är. Tycker det här är skitkul. Tycker det känns jätteroligt. Eller hur? Ja, det är ju svinkul. Alltså, asball ju. Helt underbart. Det blir som att... Fan vad smart jag låter nu. Det blir som att sitta i någons trädgård. Det är ju precis det vi gör ju. Ja, precis. Ja, men det är så ovant att göra det, så att det är skitkul. Ja, jätteroligt. Idag är Magnus första dag på Trädgårdslive. Han ska cykla från Örebro till Nora och han ska även tälta. Så han har varit och köpt en stor jäkla cykelkärra och ja, vi får se hur det går. Han fick tyvärr inte med det på tåget, så jag ska åka till Stockholm nu och hämta honom. Hoppas att det går in i bilen bara. Jag vet inte om men det är ju liksom... Ja. Det är ju sjukt mycket att hålla reda på, men det är kul. Mm. Vad är det som är kul? Men hur fan kan det bli så jävla fel? Jävla skitprogram, dra åt helvete. Oj. Vad händer? Varför blir det så för? Jag är ju kattaren så här. Ska vi gå ut och plocka fram grejerna samtidigt som vi snackar, eller? Ja, det kan vi göra. Idag blir det väl 3 mil. Och sen blir det 13,5 imorgon och sen 16 på vad det nu blir, fredag va? Vad är det? Det här är förstärkaren till gigget. Härligt. Ja. Jag har ingen aning om den funkar, den är också ny. Har du provat den? Ja, hemma bara. Störde grannarna lite granna. Stod och snackade på balkongen. Så det hördes ju tillräckligt för att de skulle bli störda i alla fall. Kolla! Det står bara perfekt när man ska ha kvällsmaten ikväll. Lite spinnfiske. Och då kommer han med egen teknik. Vi fixar hotell. Han står för resorna. Okej. Och hur stor plats och sånt där behöver han då? Hur många har ringt idag? Det är väl en 60. 60 har kanske ringt idag. Något där. Man har ingen liv längre. Vad är det för krossat? Klockan bara. Inte väg 50. Nej, precis. Utan kör mot... Panikant, Kils kyrka. Kils kyrka. Det är inte många som jag inte känner igen, kan jag tala om. Och jag är väldigt, väldigt glad att... Jag tror inte alla av er däremot har hört vår musik. Det kanske är så när man åker ut i landet och spelar och det kommer folk som man inte känner igen.
så kanske de är därför att de har hört musiken. Nu är det plötsligt det sådana här som bara, vi vet att Caroline har sådana här, vad heter det, supertrosor på sig, Superman. Vet ni en sak? I augusti skulle jag ha spelat en massa i Sverige. Men jag skulle faktiskt åkt med bilen. Den bilen som står där. Rubiconen. Och åkt genom Mongoliet, Ryssland till Japan. Men det blev ju inget. Alltså jag är ju typ världens positivaste människa. Och jag trodde ju att vi skulle få komma igång med min kör igen. Slash gigs. Slash allt. Redan i juni. Jag var jättesäker. Min första coronakris, alltså coronadepression eller vad man säger, för det går ju sådana här. Det var när vi ställde in alla giggen i augusti. Och så började de snacka om, alltså jag är livrädd om inte vi får gigga i september eller börja med kören. Alltså jag dör. Det är lite farligt det här att vi inte får hålla på med kultur och sen även faktiskt att delad glädje, dubbel glädje. Vi måste få träffa varandra. Så att det här, det kan ju hända att fler dör av depressioner och uttråkan. Nästan så känner jag. Åh, vad jag tycker om människor. Ja, exakt. Det blir dubbla budskap, liksom. Pingpong. Det är en jävla kul sport, Fille. Du började jobba färdigt. Men nu har jag ju fan suttit i telefon. Ki, ska jag säga, jobbar ju med mig på Live at Heart, där han ansvarar för scenerna. Jag skulle säga att det är mellan 4 och 500 gig under 4 dagar på Live at Heart. Via det så kom ju Björn också med på ett hörn. Magnus träffade jag genom Live at Heart och blev otroligt imponerad över att han kunde ha så många bollar i luften och ha koll på alla bollar. Sen föreläste han faktiskt på den utbildningen jag gick i projektledning, vilket var väldigt intressant val av en person att utbilda i. Alltså, Björn är ju klockren på att starta grejer. Han är superbra på att dra igång, liksom. Och har ett jävla driv. Men hålla igång, alltså strukturerat projekt, det är något annat. Hade jag inte jobbat med det här, då hade nog jag på något sätt varit en projektledare. Det ser skitfint ut på bilderna, men alltså det är just att det är så jäkla långt att åka. Mm. Skit i det. Ja. Ska det bli en bra dokumentär, då får det vara värt resan. Och sen också så här... Säger mannen. Som tar sin boj härifrån och sen rakt upp till Bishop Farms. Jag såg att jag hade åkt boj för 2000 den här månaden. Va? På riktigt? Ja. Det var en speciell sommar för min morfar var dålig och helt enkelt döende. Och det här var 2 veckor innan Live at Heart. Så något jag verkligen minns det är när jag sitter och vakar hos morfar och Björn ringer varannan timme. Och jag svarar liksom, ja men det var ändå så här, så jag har... positiva minnen kring det. För det är ändå ett avbräck ifrån att sitta där och vänta och sen ringer Björn med världens energi. För han är en artist som han vill ska spela på Live at Heart. Och det, men jag gillar den. Det blir en sån fin kontrast någonstans i den energin mot det andra. Okej, nu inte. Hur kan vi ha missat honom? Jag fattar inte. Nej, nej. Vi måste ha åkt förbi honom eller så har han cyklat snabbare än vinden.
Det är alltså åkt från Örebro till Nora, den visade cykelbanan. Vi har varit i Nora och vänt. Vi har åkt nästan lika långt väg tillbaka. Och jag vet inte ens vad vi ska. Ska vi åka och vänta där, eller? Jag vet inte. Vi åker tillbaka den här andra vägen vi kollar på. Se om vi kan hitta honom. Den stora vägen? Ja. Ja, ja, det är väl där vi kan prova. Jag vet inte. Ja, det är bra. Ja. Hoppas han inte har kört omkull. Jag tror det. Vart är du nu då? Ja. Det kan vara 4 kilometer förbi den där kyrkan kanske. Okej. Vi körde ju till den där kyrkan och sen svängde vi av vänster. Ja, där stod Nora 19 eller? Ja. Det är grusvägen här på nu. Ja, vi körde hela vägen till Nora för att vi hade missat dig. Jaha. Ja, men jag är på den grusvägen. Den var jävligt jobbig att cykla på. Ja. Den är liten och snårig, men fint längs vattnet. Jättefint. Ja. Men kämpa på det, så försöker vi lösa något så vi ser dig någonstans. Ja, grymt. Hej. Hur känns det? Bra. Tungt. Det var tyngre än vad jag trodde. Med packningen. Packa ur lite. Men med lite pumpade hjul imorgon. Lite lättare packning. Sen ska det nog gå bra. Jag vet inte fan hur långt ner till Borlänge. Så måste kolla upp det. Fortfarande inne på att bo i tält eller? Ja. Tänkte det. Mm. Men går det få in den där så är det väl bra. Men den kanske syns då eller? Nej. Vi kan gömma den. Det var skitbra. Syns här. Jag får ju prata lite tyst för att jag fick feeling och cyklade lite efter gigget och tog in på min tonårs camping där jag alltid var på midsommar och sånt när jag var tonåring och pappa jobbade i kyrkan Uskavi. Så där ligger jag och ska slagga. Det var jävligt skönt att få stå på scen igen kan jag säga. Riktigt skönt. Så nu ska jag sova några timmar. Till klockan 5 hade jag tänkt. Så det blir 5,5 timmar. Sen ska jag cykla mot Borlänge. Och om tidsschemat håller så blir det väl helt enkelt en tupplur på vägen. Så ja, jävligt skönt att vara igång igen. Så jag är riktigt taggad inför imorgon. Nej, men ska vi sätta lite mer gig eller? Ska vi göra. Jag ska ringa Ola Aurell också. Se om han ska ha ett hönshus. Ett hönshus att bo i. Nummer. Va? Var vänlig kontrollera numret och försök igen. Är du säker att giget är bekräftat eller? Va? Please check the number and call again. Ola har redan lagt ner. Räkningen! Tjena Ola, ursäkta att jag ringer och hetsar. Ja, jag ringer för det. Vad heter det? Var vill du ha hotellet? Vill du ha det i Växjö? Ja.
Kan man sitta hemma och skriva grejer och så funkar det ju ett tag med pandemi. Det finns nog vissa som håller på mycket mer med så här podcast eller spela in musik och som alltid har varit enstöringar som gillar att sitta och pyssla med saker, och de har inga problem alls. De tycker ju bara att deras livsstil har blivit mindre kontroversiell. Så det är nog en jättemix. Och vad det gäller teatrar och andra vet ju inte jag. Det får du fråga dem. Som vanligt brukar det vara att då är jag nästan aldrig hemma på så. Jag har aldrig varit hemma en sommar sedan jag var 17 år, förutom lite spridda strödagar. Så det är klart, så det är tråkigt det som har hänt på många sätt, med att folk blir sjuka framför allt, men, och att många kollegor till mig sitter ju ekonomiskt i skiten, men jag ska inte klaga på sommaren, för jag har äntligen fått vara hemma och sitta ute i en kolonistuga med mina katter. Det har jag aldrig kunnat göra innan. Folk är ju dynkåta på att umgås framför allt, och sen även på kultur och alltså, man saknar ju det man inte har. jag tror att alltså, det är så svårt, för från ett perspektiv så skulle jag kunna vara så där, i alla fall för mig, att det är ju det som är livets innehåll, och det inte bara då som utövare, utan också, alltså, om jag ska se vad jag får ut av livet, så är det väl så här filmer man har sett eller musik man har tyckt om. Det är superviktigt. Men jag kan ju också se det från andra hållet och bara tycka att folk som håller på med kultur bara försöker smita från att ju arbeta med riktiga grejer. Jag tror att det är väldigt slappt och själviskt. Jag tänker inte blåsa upp någon bubbla om att det är så jäkla livsviktigt. Det är mycket drönande. En historie ätar ripoff som heter Marco Polio. Där rapparen Markolio blir smittad utav polio. Han blir gradvis helt förlamad, för det finns inget vaccin. Men han får lära sig om resor och kinesisk medicin. Han dricker te, men vad hjälper det? Det är som tv jag vill se. Och man kan också blanda samman gamla program och få ett helt nytt sammanhang, som Alexander Bard söker sin spårlöst försvunna talang. Eller bara ett program där en krokig trubadur står och ylar vid någon sjö om hur tv spårat ur. Det kommer kanske någon gång att ske, och kul vore väl det. Vad är det här nu? Det regnar så inåt helvete. Kopparberg tror jag att jag har kommit till. Klockan är... Vad fan är klockan? Borde vara 4:45. Hungrig som fan också. Men jag råkade ju ge spritköket till Kjellman när jag skulle lätta på packningen lite. Så jag har bara med mig att man eldar med pinnar och kottar och skit. Det finns ju inte en torr kotte nu såklart. Vad gör man? Nu har jag messat Kjellman och se om han kan komma och hämta mig med sin stora, sexiga bil. För att det är blött som fan, men det är helt okej faktiskt. Jag är inte så trött heller. Men det är jävligt... Ska jag till och med smälla i mig och säga otäckt med alla jävla långtradare som kör 4 centimeter ifrån en. Jag ska aldrig hata på en cyklist mer i hela mitt liv. Vi ska få svängrum. Min första tanke var att det här... vad roligt det här kommer bli för mig. Min första tanke när jag hörde Trädgårdslive, så tänkte jag bara... vara hemma hos folk, hur kommer det vara liksom? Kommer de hänga på mig eller kommer de fly? Ja. Vill du spela i folks trädgårdar? Ja, så. Okej, då tittar vi vidare på det.
Och sen, det är ju fantastiskt kul att komma hem till folk och se hur de har det och lära känna personer på det sättet. Och just att de väljer att man kommer dit. Det är deras val att jag ska komma dit. Och då är det ju en ära att få komma hem till folk och spela i deras trädgård. Day is just a wait for night. My eyes get scarred from too much light. Jag tycker så mycket om att möta olika sorters situationer i min roll som sångare och underhållare. Jag visste liksom direkt så såg jag det framför mig vad konstigt det skulle bli och vad häftigt det skulle bli och vilken härlig utmaning eller vad man ska säga. Men jag tänkte så här, ja, gud vad kul. Det här är ett jättebra format för oss. Att det får bli så nära och intimt liksom. Mentalt, inte fysiskt. Kväll. Det var premiär för Trädgårds Live för mig och det var skitkul. Den största skillnaden är distansen. Alltså att det är så långt mellan mig och publiken och att det är så långt mellan dem. Men det blev ändå en väldigt intim stämning. Va? Det där är mina föräldrar. Det är så himla roligt. De brukar ibland överraska oss på konserter genom att dyka upp oannonserat. Ja, de liksom bara... Sätt sig i bilen eller på tåget. Nu har de väl, jag hoppas verkligen att de har satt sig i bilen. När vi stod där och hon skulle presentera oss. Plötsligt så bara, men jag känner igen de där vita jeansen. Och hur han sitter så liksom med benet. Och så såg jag ditt hår och så bara, men mina föräldrar är här. Och då visste alla redan det. Ja, det vore mysigt att kramas. Ja, det vore jättemysigt att kramas. Det här är så konstigt. Nu är man på väg till Borlänge, äntligen. Kjellman kommer och hämtar. Så ska det se ut. Det blev ju inte så mycket cyklat på grund av att det är så jävla trångt. När man ska kolla, så här ser det ut hela vägen. För jävligt va? Ingen som tänker på cyklister. Ärligt talat så tänkte jag att det var en jättebra idé. Men som vanligt, eftersom jag är liksom den strukturerade, lugna som vill styra upp allting. Så jag vet inte hur många gånger jag har sa till Björn. Nej, det är inte läge än. Det är inte läge än. Vi måste sätta formen. Vi måste sätta hur vi ska göra. För om vi lanserar det här så ska allting vara 100%. Ja, absolut. Jag kommer ihåg när jag skulle presentera den här idén. Den tog sig inte emot med att wow, nu kör vi. Kan jag säga. Utan jag fick typ kämpa för att få igenom hela idén. Och då ska det vara säkert smittskyddsmässigt och hela den biten. Vi måste också tajma det så att det känns rätt både för artister och besökare. Och det var lite där vi väntade på med när reseförbudet släppte. Så gav ju den möjligheten för artister att kunna röra sig i Sverige och spela igen. Jag sa att kan inte Timo Räisänen och Lemma och Amanda Ginsberg åka till en trädgård och bara så här, nej, det är en pandemi i hela Sverige, Björn. Det kommer inte gå att göra det här kontrollerat. Oj, oj, oj. Hur ska det här gå till? Så jag började ringa artisterna själv. Och när jag hade fått med mig Timo Räisänen och kom till Ki och sa att ja, nu är Timo med. Då började vi skissa på det. Okej, men vi har Thomas Di Leva i Hallsberg. Den spelningen tror jag är jättehärlig att filma. Det är ju ändå liksom vatten och flotte och någon motorcykelhjälm och det finns en story där. En motorcykelhjälm? Ja, men exakt. Ja, men på något sätt, hans mormor eller farm var Di Leva-fan. Och typ, Di Leva signerade den där för 20 år sedan. Och
Hon är inte i livet längre, men det ska vara, det verkar vara en skön, skönt gig. Så den är ju klar. Mm. Vilket gig? Sen finns det en lång historia, för att när min dotter var lite yngre, 15 år, och då hennes gammelmormor som var 78 år gillade Thomas Di Leva. Så hon ordnade en backstage-träff med Di Leva på Kulturhuset typ för 20 år sedan. Hon har ju gått bort, avlidit, så att då tänkte jag att det var ju, det var passande. Vi hade till och med tjejer som sjöng Di Leva-låtar på hennes begravning i kyrkan. 10 år senare, efter vi hade träffat honom på Örebro då, på den här konserten, så att till hans ära så målade jag faktiskt en motorcykel med Thomas Di Leva mormor på, vet du. Så det, den fick han se då 10 år senare på Kvarntorpshögen. Och det, jag är nog ensam om den hjälmen, skulle jag tro. Det här var ju resultatet då. Den här bilden hamnade i Närkes Allehanda dagen efter konserten i Örebro då för 20 år sedan. Så Di Levas autograf fick jag utav hans manager. Min dotter kallar sin mormor för Hackimormor. Hackimormor. 10 år senare, Thomas Di Leva designar här. Nej, det ska bli kul. Cirkeln är sluten, vet du. Jag är ju Torbjörns mamma. Och har delat boe med han i... Jag var gifta 55 år. Fick ju det säga också. Jag tror att det blir en jättebra kväll. Och vi är här tack vare min mamma. För hon älskade Di Leva. Och det sa hon till sina damer på syjuntan. De kunde inte förstå att hon tyckte om den där. Och det är väl hur hon har varit död i 17 år, tror jag. Och hon, alltså de bara ruskar på huvudet. Och sa att det var hennes idol. Vad tror ni hon hade sagt om det här hade varit möjligt? Ja, hon hade suttit längst fram. Det lovar jag. Vi får vingarna, vi älskar. Det är mycket bättre med tanke på vädret. Mina solen låg på till klockan 8. Nej, det var maxat. Det var jättebra. Och jag tror att alla gäster är jättenöjda med vad jag förstår. Tyckte du var bra, Nille? Det var bra, va? Vilken låt var bäst då? Alla var bra, va? Ja. Klockan är nu 23.55. Jag är inne på 12:e kontraktet. Jag har 5 kvar. Sen har vi 8 biljettlänkar som ska skrivas. Men jag tänker vara klar innan 2:30 i alla fall. Anledningen till att jag sitter på natten och jobbar är att jag också har ett vanligt jobb. Så det här är den enda tiden jag har. Trycket på Trädgårds Live är så mycket högre än vi hade trott. Så det hinns inte med på dagarna. Jag är ju småbarnsförälder, så jag har ju ändå försökt stänga av på kvällarna. Och där har Björn dragit ett stort lass med folk. Och vi är därför vi var tvungna att skaffa telefonväxel. I början hade vi våra mobiltelefoner. Det gick ju inte. Folk ringde ju dygnet runt i stort sett. I och med att vi inte riktigt hade förberett oss för det här heller. Så vi hade ju på något sätt tänkt oss att okej, vi kanske kan ha lite ledigt i sommar. Men så blev det inte. Utan det var ju snarare att gå upp på 150% arbetstid. Major 6, Major 7, Major 7, octave. Major intervals, descending. Yeah.
bra eller? Ja. Sa jag det? Eller det sa jag inte, men jag menar det. Nej, ett outcast. Voices always told me where to go. When I was lost, I listened and it showed. It opened up a path in front of me, and if I chose it, it was. Alltså han är ju lite en personlig favorit. Och sen passar han ju det här formatet liksom. En kille och en gitarr. Då är ju han ju oslagbar. Vi är ju Strömtvik, civilisationens vagga. Precis i en sån finkulturellt drabbad bygd. Vi är ju alldeles perfekt Mårbacka här. Och det här är mina grannar mest faktiskt. Mest östämtingar allihopa. Som ramlar in på traktorsläpet och lite cyklar här. Jag och publiken hittade liksom en skön balans mellan idiotsnack och väldigt trevliga musikaliska upplevelser tillsammans faktiskt. Kolla här proffsigheten! Ja, det är rätt! Jädrar! Åh, tack snälla. Mer tischor till nej, men Tuva? Ja. Ja, men då måste jag swisha med. Nej, gör inte det. Vad ska hon ha för storlek? Ta en passa på. Ja, passa på Ja, vi skulle haft en ganska stor turné med stor orkester och internationella gäster. Bland annat varit i Dalhalla och flera festivaler och även utlandsjobb. Men man förstod ganska tidigt redan i mars-april att det där, det spricker. Oj, jag har liksom nästan glömt det. Alltså, jo, men jag skulle åkt på smekmånad. Ja, vi har väl bokat av 45 konserter tror jag. Så den hade varit väldigt full och innehållsrik om inte det hade hänt. Verklig situation. Jag är inte, så här, jag är inte oroligast för mig själv, men jag är liksom orolig för kulturen och jazzscenen. Alltså, mina medmusiker, liksom, hur ska de överleva ekonomiskt? Jag hade varit glad om jag fick lira mer, typ. Men det är väl bättre att vara försiktig nu så det tar slut liksom, än att bara köra på och bryta regler och sådär. Så blir det färdigt. Jag är ju såhär, bara jag får lira. Sen spelar det ingen roll vart jag spelar. Jag tror min stora lycka i den här sommaren har varit att det är så här man har börjat på mindre ställen. Men man stoppar en elpiano till bilen och så drar man och lirar. Så att det är inte främmande scen. Och jag tror ibland att det har varit så här, både vi och publiken har känt att wow, det här är häftigt. Det blir lite exklusivt för både oss och dem. Nej, men jag hade konserter inbokade. Men jag har haft en väldigt fin sommar och jag kan känna att det är skönt att alla har bara nästan kommit ner i varv och varit med nära och kära. På ett annat sätt och inte åka till Mallis liksom. Hela tiden. Hela mitt liv har jag varit konsertmänniska och min mamma är likadan så hon har ju dragit med mig på konserter och sånt hela mitt liv. Så att för mig är kultur det absolut viktigaste för mig. Just det här med att det inte är så mycket krångel. Utan det är bara, det var jättelätt att få ihop det här liksom. Bara man satte sig in i det.
Och det tycker jag är guldvärt att jag som privatperson kan dra ihop det här mitt ute på en ö liksom. Och det är jätte... Alltså jag hoppas att det fortsätter hålla sig så här, att man kan fortsätta göra de här grejerna. Alltså det är ju perfekt att det går att göra det här. Och det här ligger ju lite off, så vi hade ju kunnat vara fler. Men det är supernice och jag är jätteglad för det här nya grejen som har startat, Trädgårdslive. Det är helt perfekt. Varför har man inte gjort så innan, undrar jag. Cause baby I tell you, my heart was freaking out when I had you. Even in the best of days, love will be hard and hearts will be fading. Maybe you're glistening, I see it in your eyes, you're listening. But do you even understand? I have to let go of your hand, I have to let go of your hand, I have to let go. Heart, still I am responsible if it will fall apart. Believe me, I don't want to go. Ja, står vi här och väntar på Björn igen. Vi skulle åka nu för 48 minuter sedan. Så, men vi får hoppas att han är på ingång snart. Att han har med sig fredsgåvor eller något. Hur jävlar! Den ska vi inte båda länge. Visst. Men hur kommer det sig att du bestämde dig för att följa med då? Nej, men jag tyckte att det skulle vara kul att fan haka på, träffa Carl och Robert Wells. Fan, jag har aldrig träffat honom. Carl på heteriet, ja. Ja, det har ju ändå blivit en jävligt schysst sommar där. Sommaren är väl egentligen vår viktigaste period? Ja, det var den här säsongen. Och utan en bra sommar överlever jag inte. Så att, när corona kom då... det var några tuffa veckor där innan vi visste vad vi skulle göra. Ja, men det tror jag väl har kommit nya målgrupper. För att alltså, våra självbild kanske inte riktigt stämmer överens med... Med våra gäster, nej. Nej, vi tänker väl att vi är liksom... och vi tänker kanske inte hippare än vad vi egentligen är. Vad vill du säga till folk då som trots allt som händer går ut en sån här kväll och går och ser på konsert? De är ju helt rätt. Och jag menar, det är ingen som ska tungkyssa sig här publiken. Så att det bara man håller det här lilla avståndet. Och jag kan säga att det finns ett positivt med det här. Och man som artist då blir bjuden på saker på offentliga tillställningar. Äntligen är kindpussandet över. Nu gör man de här armbåstacklingarna eller med... Så här, hälsa med näven. Det, jag tycker nog det är bra. Väldigt trevligt. Det var kul att se. Tack för god mat innan. Sen här gör mycket. Jag tänkte be om en sak. Ja. Den här som ligger här under. Här har alla artister gjort någon form av konstverk som vi ska auktionera ut till Barnkancerfonden. Okej. Okay. Okay. Får väldigt gärna. En teckning är roligare än en signatur. Det var liksom, det var och därför datum det är 10/9. Alltså skulle man nu räkna PR-mässigt så kan man inte mäta. Alltså så mycket olika folk, så mycket människor som har upptäckt att vi finns. Alltså från andra städer i Dalarna och sådär som har åkt hit. Och tidningen var det här, skriver om det. Kanonsommar. Ja. Jag var glad att han hade fått den fetaste sommaren någonsin. Ja. Ja, det var... Nu känner man, för han var lite blyg till en början. Men i slutet så gav han mig en kram. När han förstod att inte jag var så farlig. Ja, men det här är ju en jättebra arrangör för nästa år, alltså på riktigt. Ja. Det som jag tycker är mest fantastiskt med det hela är ju att se hur alla de här privatpersonerna som inte har någon relation till att skapa event eller arrangera
konserter eller som bara helt enkelt har sug efter livemusik bli arrangörer. Mot slutet av sommaren när vi insåg att vi hade sålt över 10 000 biljetter var också så här, wow, ja, men vi gjorde någonting för artisterna. Och det ska jag väl säga, det har väl varit det bästa av allt med projektet, att i en sån här sommar, de här reglerna som har varit, att vi kunde skapa ett koncept som fick över 70 artister åka ut och spela. 200 konserter i sommar och kanske 150 nya arrangörer som har skapats. Och som har fått säkert fått mer smak att göra igen. Det är väldigt häftigt. Det blir som en folkrörelse av människor som brinner för musik och tar tag i saker. Och så jag ställer upp mitt tält på någon camping utanför Nora. Och sen vaknar jag ju såklart klockan 3 på morgonen av att hela skiten har regnat in. Det har regnat så mycket så det är som att jag vaknar i en pool liksom. Och då blir ju jag förbannad, inte på mig själv som har tänkt ut hela den här idiotidén från början till slut. Det är ingen annan som har varit inblandad, utan jag blir förbannad på, jag vet inte ens vad, världen i stort liksom. Och mitt straff då till världen i stort är att jag sätter mig och cyklar iväg klockan 3 på morgonen. Istället för att lugna mig lite grann och invänta någon slags frukost. För jag har ju inte heller planerat den här resan så jävla noga. Så att jag har ingen käk med mig. Vid 4:30 på morgonen, ja, men då börjar man bli rätt hungrig när man har cyklat 1,5 timme. Det känns ju att det är sommaren är slut. Ja. Det är kallt. Och hur känns det då? Nej, men det är väl... det är både och. Jag har gjort lite klubbar nu på slutsvängen här. Och då det är ju ganska skönt att få vara inomhus igen alltså. Mm. Det får man säga. Men det har varit jävligt roligt. Just för att jag har fått komma till en massa ställen som jag aldrig hade kört på annars. När du fick höra om det här projektet Trädgårdslive första gången, vad tänkte du då? Nej, men jag tänkte väl två grejer. Dels att det här låter ju sjukt korkat. Och dels att fan vad kul det skulle bli att få ut och åka ut och jobba igen. Splittrat? Ja, för att det är ju verkligen så att jag har kämpat hela karriären för att slippa vara utomhus och med konstiga förutsättningar där det inte finns en scen och bära på min egen högtalare. Men sen i början tycker jag det hände ju en del, att det var lite livestreaming och lite sånt där. Men sen märkte man ju ganska fort att det vill inte folk ha. Alltså det är inte det som är grejen med kultur, att det bara ska hända, utan det ska vara lite... Man vill gå ut och träffa folk och... Allt från att käka innan till att ta ett glas efter eller vad det nu än är. Liksom. Bara ta en promenad till själva stället man ska sätta sig och kolla på någonting på. Liksom. Det är ju hela grejen, inte bara knäppa på datorn och kolla på... Det spelar inte så stor roll att det är världens största artister. Och så säger jag så här, jag har två frågor. Det första är då, kan ni komma och hämta mig? För att jag får inte cykla vidare för han som jobbar på kondiset i Grängesberg. Och de var ju bara så här, ja visst absolut, vi har redan en bil klar såklart. Det fattar vi direkt att det skulle bli så här. Vi hade väl kanske trott att det skulle ta lite mer än en halv dag. Men det är klart vi kommer. Ja, vad var din andra fråga? Ja, den är ju, varför är det ingen som har filmat det här? Är det något särskilt från den här sommaren, alla giggen du har varit ute på, som du kommer ihåg lite mer än något annat? Ja, det var ju när du skulle skjutsa mig till ett gig i Linköping där vi sitter och snackar och jag filmar och så plötsligt kör vi över ett sånt fartgupp så att bilen lyfter. Alltså vi flög med bilen in i ett villaområde. Det var inte bra. Men vi kom i tid. Ja, vi kom i tid. Men vi hade ju också kunnat kört ihjäl någon på vägen. Så det var ju... Är det inget material du kommer ta med i filmen? Jo, det tycker jag verkligen. Om jag skulle arrangera Trädgårdslive, oj, det blir mycket att välja på här. Arvo Pärt skulle jag vilja ha i min trädgård. Det hade varit häftigt. Ja, då skulle det nog förmodligen vara Måns Möller och Babben. Men då bokar vi Bob Dylan. Jag skulle välja Tom Waits. David Bowie med akustisk gitarr. Monica Mack. Vill du komma till min trädgård? Adele funderar jag på, men jag landar. Jag har ju en favoritartist som heter Charlie Cunningham. Elliot Smith kanske. Han kan komma och spela. Annars Doug Paisley tycker jag kan komma och spela. Han lever i alla fall.
Om jag skulle få ta hem någon hem till mig och uppträda så skulle det nog vara Pink. Men jag vet inte om hon skulle komma hem till mig. Jag skulle nog boka Doug Stanhope i så fall. Om det går. Jag vet inte vad ni har för kontakter. Men det är så många. Jag tar en Raikul. För min egen personliga del, jag skulle vilja ha en kul kväll tillsammans med min gamla polare Stefan Sundström som vi har haft så många gånger tidigare. Vi har ju spelat jättemycket i liknande sammanhang. Jag skulle vilja ha en kväll med The Doors. Jag skulle en kväll med B.B. King. Ska jag ta någon levande så skulle det vara jävligt fett att få höra Creedence riva av lite bänger hemma i trädgården. Alltså. En sommarkväll och lite Creedence. Min dröm just nu är att göra Trädgårds live med mitt nya könsrockprojekt Smörjelsen som än så länge har haft noll gig. Men det är ju med en dröm att få stå på scen, men det är också en dröm att få se min banjoist spela banjo. Ella Fitzgerald. Bra namn. Tack så mycket. Ja, hon hade gjort det magiskt tror jag faktiskt. Hon hade varit riktigt bra. Synd att hon är död. Tid här, så nu har vi 2 minuter på oss innan gigget börjar. Det var tur att jag inte cyklar sista biten kan man säga. Henk fick köra i 190 istället. Privatväg. Jävlar. Det är klass på det här gigget. Ja. Ja, nu är vi snart framme i alla fall. Första riktiga trädgårds... Såg inte den där. Herregud, får ta det lugnt nu. Ja, jag såg inte den där.